Om du vill skriva ut studenters inlämnade quizsvar så tycker jag det är absolut enklast att använda webbläsaren Firefox. För då går det att skriva ut från SpeedGrader. Och det gör du så här att du öppnar quizet och sen klickar du på SpeedGrader. Och när du har fått upp quizsvaret så högerklickar du i rutan och väljer denna ram, skriv ut ram. Och det är viktigt just detta med ramen och det är för att du inte ska få med alltihopa runt omkring, men för att du säkert ska få med hela quizsvaret. Alltså, högerklick, denna ram, skriv ut ram. Så, och sen är det bara att välja skrivare och klicka på skriv ut. Och för att skriva ut nästa student så går du på pilen här så du kommer till nästa students inlämning. Och sen kan du skriva ut dem en och en i taget.